Min pappa Hans gick tyvärr bort och medierna skriver att han gick bort när han behövdes som mest. Det tror jag är fel. Han har alltid behövts och kommer alltid behövas troligtvis ungefär lika mycket. Jag kommer snart prata om faktaresistens och denna vanföreställning att den ökar. Det tror jag inte alls stämmer. Var har ni fått det ifrån? Vi börjar med det största problemet här. Vi som står på det här torget är en mycket privilegierad grupp. Vi tillhör en liten klick av samhället som har fått möjligheter som väldigt många inte får i världen. Och om vi glömmer det, då kan vi nog göra väldigt liten nytta. För då blir vi arroganta idioter och det ska vi undvika. Om vi tittar på hur många som får gå i skolan i världen, vilken procentandel av barnen, av pojkarna i världen går i skolan tror ni? Släng ur er en procentsiffra. Högre! Nu ska jag göra den här snygga. Jag tyckte ni sa 90%. Bra, det var rätt. Hur många procent av flickorna går i skolan? 85 säger någon. Ja, men det är fantastiskt. 88% av flickorna går i skolan och 90% av pojkarna. Det finns nästan ingen skillnad. Hörde ni vad jag sa? Det är helt otroligt. För all folkbildning börjar med att man kan läsa och skriva och räkna. Om någon ska förstå vetenskap så måste det börja där. Det saknas alltså ungefär 10%. Men det som håller flickor ur skolan är inte deras kön, utan det är att de är fattiga. Precis som de pojkar som inte går i skolan så är det fattigdomen som håller barn ur skolan i världen idag. Men när vi ställer frågor, kunskapsfrågor, så tror majoriteten av befolkningen att det är de stora könsklyftorna som rapporteras väldigt mycket i media som fortfarande håller flickor ur skolan. Men det är det inte, det är deras fattigdom att de blir tvungna att gå och hämta vatten. Nu pratar jag om låg utbildning, alltså primärskola. På högre nivå så finns det mycket större ojämlikhet mellan könen. Det svåra med att hålla reda på fakta är att man blir så jäkla engagerad och arg om såna här saker med att flickor inte får gå i skolan till exempel. Och därför behöver vi mäta vad folk kan. Och idag här på det här torget så ska jag berätta en sak för er som min pappa visste ju väldigt mycket saker. Men det var en sak som han inte visste och som jag ska berätta för er som jag vet nu. En liten datapunkt som är fakta. Som hade gjort honom väldigt glad, för han var väldigt arg och ganska ledsen över att all den folkbildning vi har ägnat oss åt i 18 år inte har haft större effekt. Det var nämligen så här att när jag jobbade på Google för några år sedan, jag och min fru, vi sålde ett dataprogram till Google för att demokratisera tillgången till statistik, så tänkte vi att om man kan hitta det när man söker på Google så kommer folk få en faktabaserad världsbild. Så flyttade vi till Google och gjorde statistik sökbar. Tyvärr är det så att det är fruktansvärt få som söker efter data. Det är väldigt få människor som vill ändra sin världsbild och aktivt söker upp data som skulle kunna ifrågasätta den. Så vi lämnade Google helt enkelt och bestämde oss för att söka upp folk eftersom de inte söker efter datan. Så vi har börjat göra undervisningsmaterial och för att prioritera vad vi skulle göra undervisningsmaterial om så var vi tvungna att testa vad folk inte kan så vi visste vilka luckor vi ska fylla i. Så då började vi testa kunskap och 2013 ställde vi en fråga till svenska folket som vi sedan har ställt igen och igen på flera ställen. Vilken procentandel av världens barn är vaccinerade mot mässling? Alla ettåringar i världen. Hur stor andel av dem har fått ett mässlingsvaccin? Och så ställer vi en A, B, C-fråga. A, är det 80% som är vaccinerade? B, är det 50% som är vaccinerade? C, är det 20%? Det är alltså enorm skillnad på de här tre svarsalternativen. Majoriteten, hälften eller nästan ingen. Och då svarar hälften av svenska folket 20% och de andra trodde att det var ungefär mitten. Rätt svar är 86% av ettåringarna i världen är vaccinerade. Det är alltså 14% kvar barn på den här planeten som inte har fått vaccin. Folk tror att majoriteten inte har fått vaccin och om man ska ta itu med det problemet är det ett gigantiskt problem. Men det är fel, det är bara 14% kvar som inte har fått vaccin. Det vill säga det är väldigt görbart
att få slut på världsfattigdomen. Men bristen på kunskap kan vara ett hinder i att få stöd till att göra den sortens handlingar. Och därför är folkbildning väldigt avgörande. Det spelar ingen roll att det här är officiell Världsbankens data, för ingen går till Världsbankens sida och kollar upp det. Vi saknar en kanal i det här samhället för att sprida officiellt tillförlitliga fakta så att folk känner till dem. Det är den kanalen vi försöker fylla i med Gapminder. Vi har tält där borta, jag kommer snart till det. Sen ställde vi en annan fråga. Vad har hänt med världsfattigdomen? Andel människor som lever i extrem fattigdom, det vill säga saknar mat till exempel. Under de senaste 20 åren har den andelen dubblerats eller förblivit konstant eller halverats. Det vill säga extremt olika svarsalternativ, A, B eller C. Och svenska folket, där svarade 23% rätt på den frågan 2013. Halverats. Vilket är sensationellt. Det har aldrig hänt i världshistorien på 20 år att världsfattigdomen halveras. Men det är bara 23% av svenska folket som känner till det. Då tror de istället att världen blir sämre, världsfattigdomen dubbleras eller den är konstant. Hur mycket vi än försöker hjälpa till så gör det ingen skillnad. Så vi kan ju lika gärna ge upp, eller hur? I USA ställde vi samma fråga, och nu ska vi lyssna noga. För där svarade bara 8% rätt på den här frågan. 8% kände till att världsfattigdomen har halverats, vilket är sensationellt, revolutionerande. 60% drygt känner till att människan har haft en inverkan på klimatet. Climate awareness ligger så långt före all annan awareness i våra samhällen. Det är skrämmande hur väl vi känner till klimatet. Där handlar det mest om att övergå till handling. Men att sprida mer kunskap i Sverige är det 98% eller 99% som känner till att vi har påverkat klimatet. Eller att åtminstone att experterna anser det. Det vet folk. Där handlar det om action. När det kommer till världsfattigdomen har folk helt fel i sak. 8% har rätt på den frågan. Det innebär att 92% har fel. Det är alla Trumps väljare. Och nästan alla Hillarys väljare också. Sluta peka finger på Trumps väljare. De är fan inte så mycket sämre. Ursäkta ordvalet. Peka finger är en väldigt dålig vana. Det ska man inte göra. Om man är så privilegierad som oss ska man aldrig peka finger. Då ska man vara ödmjuk. När man undersöker vad som... Super Forecasters, känner ni till den boken? En helt fantastisk bok som kom ut för något år sedan. Där en forskare då har låtit experter gissa på vad som kommer att hända i världen och mätt vilka som gissar rätt. Läs den, jag kan inte gå in på detaljerna, men ödmjukhet visar sig vara viktigare än IQ för att gissa rätt om världen. Att kunna ifrågasätta sina egna biases är viktigare för att ha rätt om världen än faktagrann kunskap i en viss silo. De sämsta aspekterna är brist på ödmjukhet och att man får en singular perspective, att man tänker från ett enda perspektiv på världen. Förmågan att inse att andra har annan kunskap är helt avgörande. Vad är det för fakta jag ska berätta som min pappa inte kände till? Jo, vi var ju förstås väldigt besvikna på de här låga resultaten eftersom vi trodde att Hans hade blivit världskändis och förändrat hur alla kunde om världen. Vi visar precis våra fina bubbelgrafer, eller hur? Så här ser det ut, nu vet alla det. Bra, då kan vi fortsätta. Nej, så funkar det inte. När vi mätte kunskap så blev vi extremt chockerade. Och Hans allra helst, han hade extremt överdrivna idéer om sitt inflytande skulle jag säga. Så tyvärr var han ganska besviken och arg, därav de här utskällningarna i tv och så vidare. Han var på riktigt förbannad på att högutbildade människor kan ha så galet fel om världen. För i våra test har högutbildade konsekvent haft sämre resultat än lågutbildade. Och de som konsekvent har lite högre resultat är barn. Därför de är inte påverkade av mediebilden ännu. Och det här ska vi ta med där. Tack, en stor applåd. Barn är helt otroliga. Låt oss inte ta in nyheterna i klassrummen utan väldigt mycket försiktiga analysverktyg i stil. Men nu ska vi se hur media rapporterar egentligen om de här kriserna. Media är inte en bra kunskapskälla för hur världen ser ut. Man måste börja med datan om faktabaserad världsbild. I år, efter att min pappa dog, har vi ställt samma frågor igen. Och då visade det sig, och jag blev faktiskt helt förvånad och sen började jag gråta. Därför att om Hans hade känt till det här hade han kunnat få dö med glädje. Men nu ska vi se till att föra det här vidare så skulle han kunna ha varit glad ändå. På den första frågan om vaccination, som 8% svarade rätt på år 2013, svarade i år 27% rätt.
Stor applåd till svenska folket. När man ställer den här ABC-frågan till schimpanserna på Skansen. Har de några schimpanser? Gibbons, vad har de för djur? Ja, vi låtsas, vi har varit där i apby. Vi har inte testat på några apor, men vi brukar säga så. Då svarar 33% rätt. Så svenska folket är nästan i kapp schimpanserna. På fattigdomsfrågan så har vi vunnit över schimpanserna för första gången. 38% svarade rätt på frågan. En stor applåd. Min pappa hade varit väldigt lycklig. Och sen ställde vi en fråga till. Och det gjorde vi förra veckan. Så det är det färskaste data jag någonsin har presenterat. De här undersökningarna gjorda med Novus i deras online-paneler. Så de är någorlunda representativa. Så bra man kan få på en vecka sådär. Och då ställde vi frågan. Kommer du ihåg hur du lärde dig den här informationen till de som svarade rätt? Och så var det ett litet textfält där de kunde skriva i text. Vad som helst. Så hon kunde välja vad som hon kunde säga. Min mamma har berättat det här för mig. Men då visade det sig att det var min pappa som hade berättat det för dem. 46% skrev Rosling i det fältet. Bra Hans! Bra jobbat! Det vill säga folkbildning fungerar. Eller hur? Det tar bara lite tid och man måste ha lite tålamod. Men man måste ta den vetenskapliga kunskapen och göra något som Hans kallade vulgärförenkla. För om man ska ersätta en felaktigt enkel världsbild så måste man ersätta den med en lika enkel men korrekt världsbild. Man måste våga avrunda och ta bort decimalerna och ta med sig äpplena till tv-studierna. Och det ska ni göra allihopa och inte skämmas för det. Och om någon säger, ja nu gör du som Hans Rosling. Ja, ja säger ni. Och så kör ni. För det är kunskapen som ska igenom och det är inte hans varumärke. Det kan vi göra allihopa och nu har vi visat att det fungerar. Gapminder har ett tält där borta och vi ger bort alla våra slideshows, alla våra verktyg, gratis, öppen källkod. Ni är varmt välkomna och ta dem och göra era egna presentationer med dem. Viktigast av allt har vi ett kunskapstest och det här är det jag skulle vilja förändra i Sverige och i resten av världen under de närmaste 10 åren. Att kunskapscertifiera på samma sätt som vi gör med svanenmärkningen. Man ska inte få sitta i riksdagen om man svarar fel på våra 12 frågor. Och då kan jag börja med att offentliggöra att för 2 veckor sedan så var jag hos Sida och testade ledningen med 13 personer. Och de hade lika bra på de här frågorna som cheferna i de stora företagen brukar ha. De hade ungefär 85% rätt. Innan jag höll min lilla föreläsning, sen svarade de 100% rätt. Så vi har kunskapscertifierat Sidas ledning redan nu. Och sen ska vi köra resten av Sida och UD i Sverige. Och sen går vi till England och så testar vi motsvarande UD i England. Och på det här viset tror jag vi för in kunskapscertifiering i samhället. Och det tycker jag man ska göra i varje nisch. Man ska alltså inte utgå ifrån att experterna och beslutsfattarna kan någonting alls egentligen om man inte testar. Olof Palme fick en gång en fråga vad mjölk kostar. Jag uppmanar alla journalister att ställa faktafrågor för han gjorde bort sig något brutalt. Han hade ingen aning om vad en liten mjölk kostar. Ställ faktafrågor till politikerna så börjar de bli ödmjuka. Till sist lär de sig säga, jag vet faktiskt inte, jag bara gissar det här. Och så får vi ett ödmjukare samhälle. Tack så hemskt mycket.